Tjenare! Idag ska vi laga vegansk husmanskost. Jag heter Gustav, jag driver till vardags bloggen Jävligt gott. Och nu så ska vi göra köttbullar. Okej, det här är ju hur kul som helst. Välkomna hit till min studio. För er som inte vet det, jag som sagt heter Gustav och driver bloggen Jävligt gott som är Sveriges största veganska matblogg. Och jag har släppt flera kokböcker och håller massvis med utbildningar för proffskockar och allt möjligt. Det är så kul att få chansen i 8 avsnitt här framöver dela med mig av både min matglädje och utav de små tips och tricks som jag har lärt mig medan jag liksom har hållit på med det här i några år. Jag släppte en kokbok i höstas som heter Vegansk husmanskost. Och det är den som vi ska ta ett gäng recept från och djupdyka ner i. Den klassiska, svenska, stora, goda maten. Helt växtbaserad, utan kött och utan mejerier. Men fortfarande bibehålla allt det där som man älskar. En av de stora frågorna som jag ofta får när jag lagar den typen av mat som jag gör, det är så här, varför vill du att det ska se ut som kött? Jag trodde att du som vegetarian inte ville äta kött. Vad är grejen? Och för att ta in lite på det, för det kommer vi göra ganska mycket i den här serien, så tänker jag att det är viktigt att vi pratar lite om det i början. För när jag blev vegetarian när jag var 19, nu är jag typ 33, så att det var ett tag sedan, så fick jag höra att okej, men bra, schysst att du vill äta hållbart och så, men... Så det innebär att det är en ganska stor uppoffring. Du kan aldrig äta husmanskost igen. Eller du kan aldrig äta liksom hamburgare, pizza, all den här stora svulliga maten som du var uppvuxen med. Och för mig så var det skittråkigt att höra det, ärligt talat. Det var ju verkligen som att säga, okej, du måste välja mellan att äta gott och att göra gott. Och jag kunde inte riktigt gå med på den tanken. För vid det laget så var jag ändå så här, jag var ju övertygad vegetarian och ville inte äta kött. Men jag kände samtidigt att ett liv utan pappas köttbullar, det kändes så otroligt tråkigt. För någonstans är ju liksom, mat är ju inte bara bränsle, mat är kultur, mat är upplevelser, identitet, tradition. Det är, när jag säger så här, vi ska äta mindre kött, då hör inte folk, nu ska vi äta mindre gris. Nej, då hör ju folk, nu ska vi äta mindre rolig, god mat. Och för mig var det lite samma sak. Jag kände att jag var tvungen att hitta något sätt att ta alla de här stora, goda smakerna från min uppväxt och hitta något sätt att ta med mig dem in i liksom att äta hållbarare. Så att det är vad vi ska prata om de närmsta 8 avsnitten. Och det första rätten vi ska göra, det är en klassiker, svenska köttbullar. Alltså pappas köttbullar var hur goda som helst. Det var liksom råriven lök, de var hårdstekta, ganska små. Och sen så massa god gräddsås på dem. Och sen jag har alltid älskat hasselbackspotatis som blir så crunchy och lite krämig i mitten. Och de här klassiska tillbehören med pressgurka och lingon. Så jag tänkte vi ska göra precis de grejerna. Och jag ska visa er hur man får till dem utan något kött, utan grädde eller smör eller något sånt där. Och fortfarande få till liksom en stor upplevelse. För det måste man ha. Alltså om vi ska kunna få den här grejen med liksom ett hållbart ätande och bli riktigt trovärdigt. Då kan vi inte äta tråkig mat, det funkar inte. Vi måste ta den maten vi älskar och göra den lite bättre. Men med det sagt, vi tar och börjar. Första grejen vi ska göra är hasselbackspotatisen. För er som inte vet det, så här, hasselbackspotatis, det är den här typen av potatis när man liksom skårar i den. Håller ihop i botten men har många små skåror. Och då får den så här fina, krispiga, nästan lite chipsaktiga liksom, kanter som sticker upp. Så det blir lite mitt emellan chips och bakad potatis. Hur gott som helst. Namnet Hasselback kommer från att det var ett hotell på Hasselbacken på Djurgården där den här uppfanns. Och sen har det liksom blivit en så här internationell biggie, så de säger hasselbackspotatis, potatoes. Ja, de säger inte hasselbackspotato. Ja, jag ska inte försöka prata så jävla mycket engelska på det här programmet, får vi konstatera. Men det finns ett trick för att få till de här skårorna riktigt bra. Och det är att använda en slev så att du helt enkelt inte kan skära hela vägen ner. Så att om du lägger den så här, då är det bara att skära på. Det du gör sen är att du sätter ugnen på 200 grader. Och penslar dem först med lite rapsolja eller margarin. Och bakar dem i ungefär 20 minuter tills de har öppnat upp sig och skivorna har liksom separerat. Då har du på mer smör och ströbröd. Och sen bakar de ungefär 20-15 minuter till. Och då blir de så här gyllene, krispiga, genombakade och hur goda som helst. Medans vår potatis är i ugnen så ska vi göra de andra tillbehören. Och jag tycker ju att pressgurka och rårörda lingon är mer eller mindre ett absolut måste till svenska köttbullar. Så att jag tänkte att jag ska visa er hur jag gör mina. Om vi börjar med lingonen.
Alltså det är sjukt enkelt. Jag fattar i stort sett inte varför folk köper lingonsylt. För det här är så mycket bättre. Köp frysta lingon, helst kravmärkta svenska. Och sen är det egentligen mest en fråga om att smaka av de här med socker. Till det här är typ 200 gram lingon så behöver du kanske en deciliter lite mer. Lingon är ju ganska syrligt så att det är lite upp till dig hur mycket du vill ha skulle jag säga. Och när du mättar upp så är det bara att mosa. När lingonen ser ut ungefär så här så är det klart. Du bara ställer dem åt sidan. Du kan smaka av dem. Det är upp till dig hur surt du vill ha det. Jag tycker det är ganska nice. Det är ganska surt. Pressgurkan då. Väldigt enkelt. Vi ska börja med skiva gurka. Och sen ska vi lägga den i press. Pressen är kanske inte det viktigaste ärligt talat. Men det man gör är att man saltar den. För då drar det ut ganska mycket vatten ur gurkan. Och den blir liksom fastare helt enkelt. Jag brukar pressa den med händerna lite sen när den har fått ligga en halvtimme. Och medan den ligger så ska vi blanda ihop en lag utav lite salt, lite socker och lite ättika. Och så får det ligga respektive och dra medan vi fixar köttbullarna. Nu har vi saltat gurkan. Den här ska få ligga och dra i typ en halvtimme. Lagen är superenkel. Vi tar ungefär en deciliter vatten. Och sen tar vi ungefär en 2 matskedar ättika. Inte jättemycket. Ungefär 3 matskedar socker. Det är ungefär en halv deciliter. Och sen en liten skvätt med salt. Och sist så vill vi ha lite vitpeppar också. Och sen det sista du behöver göra är bara röra runt tills sockret löser upp sig. Då får den stå där och dra. Och sen ska vi ta och kolla till vår potatis. Men jag tror vi i det här laget har nått halvtidsstrecket på ungefär. Ni vet att det tar väldigt mycket längre tid att spela in mat-tv än det tar att faktiskt titta på det. Sådär. Ni ser att den har fått så här, börjar få fina kanter här. Så att vi tar mer smör och börjar bre. Och jag använder såklart vegosmör eller margarin. Som ni säkert förstår, eftersom det här är ett veganskt matlagningsprogram. Och du vill se till att det verkligen liksom kommer ner i skåren här. Så att bre på. Och snåla inte här. Potatis älskar fett. Jag ska inte säga att det här är, liksom, det här är inte ett hälsosamt veganskt matlagningsprogram. Nu när vi har haft på lite smör här så ska vi på det absolut viktigaste, ströbrödet. Ströbrödet kommer hjälpa till att göra det här knaprigt och supergott. Och det hjälper ju verkligen om du har en form som inte är jättestor, för då kommer inte de här åka omkring. Och sist salt och peppar. Superviktigt. Sådär. Och nu ska den här in, ungefär 20 minuter till. Nu är våra tillbehör klara, eller halvklara. De är i alla fall på G. De håller på att kokas och bakas och dras och allt sånt där. Och nu ska vi göra våra köttbullar. Och då ska vi gå hit till kylskåpet och hämta ut vår formbara färs. Det här är ju Guds gåva till mänskligheten om du frågar mig. Vegofärs med ett bindämne tillsatt som gör att du inte behöver krångla med en massa potatismjöl eller ströbröd eller ägg eller grejer vad du nu vill använda för att binda ihop dina biffar. Vilket jag har gjort i förbannelse i så många år innan den här grejen dök upp. Så den här stelnar jämnt och fast och snabbt. Hur bra som helst. Jag kan absolut rekommendera att du testar det här om du inte har gjort det. Superviktigt att tänka på med den här formbara färsen är att det bindämne som sitter i den, det tål inte riktigt att bli uppvärmt för långsamt skulle man kunna säga. Så den vill helst vara runt kylskåpstemperatur eller under. Om det kommer upp till typ rumstemperatur, då är risken att bindmedlet bara förstörs och inte funkar. Med det sagt så tänker jag att jag ska visa er hur jag gör mina köttbullar. Vi ska kryddpeppar, dijonsenap, vitlök, gul lök och vi ska steka dem små och hårda. Då så, hörni. Då har vi preppat lök, vitlök, kryddpeppar.
Nu ska vi röra ihop allt i stort sett. Så i med färsen som då ska vara kylskåpskall. Tillsätter vi löken, vitlöken. Och sen ska vi ha våra kryddor. Och då tar vi först kryddpepparen. Och så ska vi ha kinesisk sojasås. Sån mörk som färgar riktigt rejält. Och det kommer också stå för ganska stor del av saltet. Inte för mycket. Och sen mörk grönsaksfond också. Det går såklart med vanlig grönsaksfond också, men det här är mycket godare. Och sen rikligt med svartpeppar. Och sist men inte minst, lite dijonsenap för att ge ännu en kick. Så här kommer bli ganska kryddiga. Du kan också om du vill ha i lite extra grädde eller rapsolja i de här. Jag tänker faktiskt slå i lite grädde bara för att göra dem riktigt lite saftigare och lite svulligare. Men inte så mycket, vi snackar bara någon matsked här. Så, nu ska vi röra ihop det här. Om du är en sån så kan du göra det här med hjälp av plasthandskar. Så går vi down and dirty. En annan fördel med vegofärs till skillnad från köttfärs är att utan problem kan smaka av lite så här medan du håller på att göra den. Men den är inte farlig bara för att den är rå. Nu kan du se om du tycker att den behöver något mer. Jag tror att vi kryddat den där riktigt fint. Nu ser ni, köttbullarna är klara och fina. De har riktigt, riktigt schysst textur. De är riktigt guppiga här liksom. Men så vi fiskar upp dem där, för nu ska vi ha gräddsås i pannan. Kör vi svart vinbärsgelé. Så har vi timjan. Och sen även här vill vi ha i först grönsaksfond. Och mörk kinesisk soja som gör såsen brun. Och sist, återigen rikligt med svartpeppar. Då hörni, nu börjar det bli klart. Vi ska bara ta våra köttbullar här. Slänga ner dem i gräddsåsen som fått stå och koka en liten stund. Bara så att den börjar tjockna. Hur bra som helst, du behöver inte reda den där. Den red sig själv. Havregrädde som jag använder här, hur smidigt som helst den här. Viktigt att tänka på med havregrädden att inte använda ekologisk. För att den har sällan tillräckligt bra bindmedel. Så att, mycket bindmedel, men textur är viktigt när man lagar växtbaserad mat. Medan köttbullarna ligger där och gosar, så bara ha det på låg värme så ska vi fixa det sista med gurkan. Som ni kommer ihåg så hade vi den liggandes här för att salta ur. Och vi skulle pressa ur den precis det sista vi gjorde. Så att det är bara att ta ihop den. Det här kan du lätt göra i durkslag också om du vill. Och bara försök att liksom pressa. Då kommer du se att det kommer ut en massa vatten ur den här gurkan. Ställ undan det där fatet med allt salt gurkvatten. Och lägga ner i skålen med lag som vi hade sedan tidigare. Och sist brukar vi gå att bara ha lite finhackad persilja i det där. Eller ja, lite, vad säger jag. Det är gott med jättemycket finhackad persilja, så det ska vi ha. Så där har ni. Nu är gurkan klar, lingonen klara. Köttbullarna är finfina. Puttrar där i gräddsåsen. Nu ska vi ta ut potatisen. Nu ska vi plejta. Fota, får man inte glömma om man är matbloggare. Och äta. Där då. Äntligen lite käk. Jag är sjukt hungrig. Ja, jag hoppas att det här såg ungefär lika gott ut för er som det gör för mig. Jag hoppas att ni har fått med lite känslan av att det här är ändå fullt möjligt och fullt rimligt att göra köttbullar på sojafärs. Med det sagt, sjukt kul att ni har kollat. Jag hoppas att ni är just lika sugna på att se resten av avsnitten. I nästa avsnitt så ska vi göra biffstroganoff. Mig hittar ni på jävligtgott.se. Och här på matkanalen. Tills nästa gång.
Men Emil, kom hit så får du se hur det smakar.